5 minuter till start. Startbilen rullar för en extra provstart om en minut. Vi har börjat kvällens tävlingar. Invändigt ett Miss Sharon, utvändigt 3 Caspar SS. Längre ut kommer även nummer 4 He's a Fox. Längre ut laddat 7 Winston Mayo. Markförlust inledningsvis för 2 Taylor Race, likaså för 5 Red Wings. Det är läget här i mitten av den första svängen. Nummer 4 He's a Fox. Snett på yttern 7 Winston Mayo. Ryggledaren ut på den första långsidan, 3 Caspar SS, kommer upp för att passera 500 meter, kommer till halvvarvet där, galopp för ett Miss Sharon. Halvvarvet på kilometertiden är en 14. Upp utvändigt om ledaren, nummer 6 Austin Rui Amok. 3 på innerspår, 8 Fuskus. Där i andra spår 7 Winston Mayo, följt av 10 Stinas Hilda. Längre ner nummer 12 är K. Majesty. Vi ska se numret, Miss Sharon, Kenneth Korski. 12 är K. Majesty längre ner, liksom 11 Blue Moon June. Vi har längre ner också nummer 9 Lancelot Ladej. Som just nu är 5 på innerspår. Upp till 1000 meters passering strax, kommer till varvet där. Tiden är 17,5. Med nummer 4 He's Fox längst fram. På utsidan 6 Austin Rui Amok. Ryggledaren för nummer 3 Caspar SS, andra ytter 7 Winston Mayo. Liten lucka till nummer 10 Stinas Hilda. Med som 5:e nummer 8 Fuskus. Längre ner även nummer 12 RK Majesty, liksom 9 Lancelot Ladej. Vi har dem nu ute på den sista bort till långsidan i kvällens inledande lopp. 4 He's a Fox. Leder när vi har avancemang via tredje spår från 7 Winston Mayo. 7 Winston Mayo upp utvändigt om ledaren, galopp för 6 Austin Rui Amok. Med som tredje nummer 3 Caspar SS. In i sista sväng 9 Lancelot Ladej, fram invändigt är framme som 4:e. Sida vid sida är framme nummer 4 He's a Fox. 7 Winston Mayo med som tredje 3 Caspar SS. Det är läget utgången av den sista svängen. Vi har nummer 7 Winston Mayo med litet övertag. Frågan är om 4 He's a Fox kan komma tillbaka. 4 He's a Fox, 7 Winston Mayo, 3 Caspar SS längre ut. 7 Winston Mayo med övertag med 100 kvar. 3 Caspar SS upp som 2:a. Men där framme har vi 7 Winston Mayo. Det ska se nummer 6, Austin Rowe Amok. Resultat lopp 1. Här segrade nummer 7 Winston Mayo och Peter Larsson. 2 nummer 3 Caspar SS och 3 nummer 4 He's a Fox. Ordningsföljden 7, 3 och 4.
Winston Mayo är uppförd av MKJ Invest AB och ägs av Karina Pettersson och Joel Åström. Karina Pettersson tränar och Peter Larsson körde till segern. Segertiden 17.30.